välkomna, välkomna till match mellan Eskilstuna Guif och Storunda. En avgörande match. Huruvida Storunda ska gå vidare till slutspel eller inte. Och det är Sanna som klipper in det första målet i matchen. Väldigt vackert från kanten. Och vi har 1-0. Efter ungefär 20 sekunders spel. Ett ganska revanschsuget Storunda som ställer upp här efter en uddamålsförlust mot ett norskt lag. Konring heter de, tror jag. Och Isabelle kör om en hans teknik och lyckas få in tvåan. Vi har 2-0 efter en minut. Form av tekniskt fel som jag inte begriper mig på riktigt, men bollen ut över sidlinjen och det är boll till Eskilstuna. Storunda boll. Bollarna blir låga, känns det som, hela tiden. Ner mot fötterna. Skottet och Linnea tyvärr i stolpen. Ja, det var fort. Stämning här i hallen och härligt att se Tilda dra in 3-0 från 20 meter, 15 meter varje fall.
4-0 då efter 5 minuters spel. Och det kommer ju hänga på målskillnad för vilka som kommer att få möta det bästa laget i den andra gruppen. Och det är härligt att vi öser på massa mål. Och jag vet inte, det ser ut som att vi går på det helt enkelt. Här har vi alltså den publiken. Ja, de är väl åtminstone 30 personer som sitter där uppe och kikar. Vi är tillbaka till matchen. Det är Storunda som har bollen. Åh, fin passning där. Och där sitter fem av. Ja, det är härligt. Det är någon form av chocköppning här som... ett mycket fint inspel till Gubbs nummer 18 som gör sändningen till 5-1. Oj, det var fint inspel från Sandra till Isabel. Tyvärr lite för lågt. Så. Ja, fin kontring utav Guif. Det är Sanna som sätter sin andra balja för dagen och ställningen är 6-1 efter 7 minuter. Det blir straff. Oj, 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 oj. Stolpe, stolpe ut. Snacka om att ha stolparna som bästa kamrat. Oj, vad vackert spelat. Oj, vilken fin räddning av målvakten. Avstämt stopp från Guif utanför, vilket öppnar upp från för Storunda. Bra, härligt! Så där ska det se ut! Det är Sandra som klipper in 7-1 efter 9 minuters spel. Linjetramp och Solna boll. Oj, oj, oj. Det sitter åtta. Efter 10 minuters spel har vi 8-1. Fantastiskt bra start i matchen. Ja, vi behöver ju mål i den här matchen. Vi måste ha in en jäkla massa mål för att kunna få ett lättare motstånd i kvartsfinalen.
Det vore ju himla bra om vi kunde fortsätta den här utvecklingen. Fin räddning av Jossan. Linnea är fint med i försvaret. Oj, vilken fin brytning. Och här är Isabel. Ska hon sätta den här? Oj, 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 oj. Och vi gör alltså 9-1 efter 11 minuters spel. Gulfklacken har tröttnat, är tysta. Och Jossan står. Ja, är bra. Härligt. Ja, skott utanför och solen är boll. Vi har ner backlinjen inne. Oj! Otroligt vackert inspel till Fia som gör ställningen till 11-1. Efter 12 minuters spel. Det var linjestamp. Härligt. Då var det solna boll. Åter möjlighet att kunna få till. Härligt spel. Ah, det var synd. Inspel på linjen. Misslyckat. Mycket avvaktande spel från Gurs sida. Oj, vackert spel. Där. En fin räddning utav Gurs målvakt. Och vi har snart 15 minuter spelat på första. Fot. Fot. Dubbelfot helt enkelt. Och Sorunda boll. Oj, vad oj. 2 minuter och straff. Och Ida ska lägga den. Yeah.
natten. Stenhårt i stolproten. Härligt. Och vi har 11-1 då efter 5 minuter spel. Vi har 12-1 efter snart 60 minuter spel. Vilma. Oj. Och Jossan har turen med sig också. Väldigt avvaktande spel från Gurvs sida. Ja, fint skott från Gurvs sida. Gör ställningen. Ja, det var fint. Storunda boll. Kom igen nu, stänk in ett par till nu då. Så det hänger ju på målskillnad här nu. Slarviga passningar, tyvärr. Och vi har endast 1,5 minut kvar åt den första halvlek. Fick den bollen. Ja, då har vi 12-3. Vi har halvminuten kvar utav första.
Fantastiskt fin genomförd första halvleket av Sorunda. Vi har 12-3, 9 bollar upp. Fast jag vet inte riktigt om det här kommer att räcka. Vi måste skvätta in flera bollar. Här har vi Sorunda gänget. Jag kan säga att vi är redan klara för slutspel. Det är glädje på Sorunda. Men för att kunna få ett bra motstånd i kvartsfinalen så handlar det om målskillnad. Och vi måste in med lika många bollar i andra halvlek som vi har i första. Det vill säga cirka 10 bollar upp. Och se lite glädje här i Sorunda. Vi klappar händerna. Sorunda gör ett målvaktsbyte och in med Elsi. Ja, nu är vi oss klara. För andra halvlek. Och det är det Ljus som böjer bollen. Thank you.
inte klara det här långa anfallet då från Guifs sida som hållit pågått i en minut. Det är alltså straff till Guif efter en minuts spel. Oj, vilken fantastisk räddning utav Elsie! Slarvig passning, tyvärr. Och det är Guifs-boll igen. Spel igen från Sorundas sida tyvärr här. Och vi har snart 3 minuter spelat utav andra halvlek och vi har alltså inte ett Sorunda mål, men nu har vi ett slarvfel från Guifs sida vilket medför att vi får chans igen. Ja. Ja, man märker att tempot går ner lite grann här, vilket det gör just nu, så spelar Sorunda sämre faktiskt. Ja, det är satten. Vi ska ha lite fart, vi är så otroligt duktiga på hastighet. Ja, det var stamp på linjen. Oj. Oj, vad fint! Det var synd. Vi har 13-3, det vill säga 10 bollar upp. Ja, som hon drar på en lobb där i det läget. Det är så oerhört svårt att lobba in i stark framåt marsch. Det är fint, 14-4. Oj,
vilken fin räddning utav Jossan. Och Sanna igen! Åh, en lobb igen! Härligt! Fantastiskt fin! Och vi har ställningen 15-4 efter 6 minuter spel. Domaren i vägen. Ja, sin hoppstopp som blir det kontring här. Tyvärr fort. Försvar utav Sorunda. Tempot dras ner i matchen. Och där har vi handen uppe. Tilda som gör ställningen till 16-4. Härlig målvaktsräddning och en fin. Oj, vad vackert! Och där har vi 17-4. Två fina snabba mål här nu gör att vi drar iväg igen. Målskillnad. Ja, det var ett vackert mål utav Guys. Inspel på linjen och 18-5 via Sandra och 2 minuter på en gudspelare. Och klockan står still. 9.38, 17-5, 12 bollar upp. Det vore jäkla härligt om vi kunde få ihop 20 mål upp här nu. Kanske klarar en lättare kvartsfinal. Slarvspel utav Guif gör att vi får chansen igen i anfall. Misslyckat inspel på linjen. Ja,
Jättefin målvaktsräddning. Oj, oj, svåra. Svåra passningar in i fötterna. Ah, det var dömt för linjen, tyvärr. Ja, skott över. Och solen är bort. Ja, sitter det 19-5 efter 12,5 minut. Ja, 19-6, det är 13 bollar upp. Ja! Aj, tyvärr igen på linjen. Det var synd. Oj, vad fint spelat. Ja! Ett mycket fint inspel från Vilma till Ida som gör ställningen till 26. 14 bollar upp. Oj, skott långt över och stora boll igen. Men 5 minuter kvar att spela. Underhandsskott, tyvärr utanför. Thank you.
dömt linje. Ja, tyvärr. Det är 17 minuter spelat och vi har alltså 28 till Solen med 12 målar upp. Offensiv foul. Och det är Soruna boll. Bra spel. Tekniskt fel. Och vi har åter Guif i anfall. Bra försvar av Sorunda. Och tempot har gått ner avsevärt i matchen. Räddning av Elsie. Slarvigt uppspel. Stamp på linjen. Och vi har alltså 30 sekunder kvar av matchen och det står 28. 12 bollar upp. Fint spelat! Härligt! Och vi har 21-8 med endast 15 sekunder kvar att spela matchen. Dia som gör målet. Och vi har då en seger i den här matchen med övertygande seger på Sorunda som är i slutspel med ställningen 21-8, 13 bollar upp. Ja, det var en fin match. Väldigt övertygande. Och vi
vi får se nu vad som väntar imorgon. Om det är en tuff kvartsfinal mot Tåstrup, danska laget, eller om vi får ett lättare motstånd.